Hej, jag tänkte nu göra en favoritvideo, och det är första gången jag gör det här, men jag tänkte börja med det för jag tycker själv det är väldigt roligt att se på. Så då är det dags för mina Mars-favoriter, och Mars har verkligen gått fort. Jag kommer inte ihåg början av Mars alls, liksom, ja. Så det, men det har gått fort. Och det är liksom början på april nu, och det känns jävligt bra, och april kommer bli grymt. Jag ser verkligen fram emot april. Men i alla fall, skulle som mina Mars-favoriter, och det är inte så mycket, men lite i alla fall. Första grejen är min Roll-On Concealer från Garnier. Många har nog sett den här, det finns inte så mycket att säga, men alltså jag gillar verkligen att den är så lätt att applicera. Så jag liksom bara applicerar den under ögonen, och sedan tar jag fingret och bara duttar runt så här. Och den liksom, jag tycker att den smälter in bra, det blir inga så här kanter runt om, så ja. Jag gillar verkligen den här, så den har jag, jag har inte haft så här mycket smink i Mars, men den här har jag använt typ, ja, men varje dag liksom. Sedan har vi även, jag har en vit kajal, och den har blivit väldigt liten nu, som ni ser. Och den här är från H&M, det finns ju liksom från alla olika märken och allting, men den duger liksom, den kostar inte alls mycket, så det är bra. Och jag vet inte, jag känner att jag kan använda alltså en vit kajal till allting. Jag behöver liksom ingen, jag använder det liksom här inne för att öppna upp ögonen, och sen även man kan ha det som liksom på ögonlocken som en bas innan ögonskugga. Man kan ha det bara utan någon ögonskugga. Det blir nästan att man krämar ögonskugga och bara så här ljusa upp områden, så kan jag bara använda den här. Så den här kan jag ha stort sett när som helst, så det är därför jag gillar den väldigt mycket. Ja, men ja. Och det finns att köpa från typ alla märken och i olika prisklasser. Sedan har vi även ett läppstift, och jag brukar inte använda läppstift så mycket, men just att ha så här basic sminkning så kan man ha ett läppstift tycker jag, och då har jag ett här från Isadora. Som är jättefin rosa, liksom ljusrosa färg, och den är väldigt naturlig. Ja, jag gillar den verkligen, för den här kan man ha till vardags, för annars tycker jag att liksom, det är svårt att ha läppstift till vardags, men den här kan man liksom verkligen ha, så den gillar jag väldigt mycket. Jag kan swatcha den, så ni kanske får ser lite bättre. Den är också väldigt pigmenterad, även fast den är väldigt ljus. Nästa favorit är en ögonskugga från den här paletten från Wet n Wild. Och de här liksom trio-paletterna från Wet n Wild finns i massa olika versioner och färger. Och alla är jättepigmenterade, så om ni hittar en sån här borde ni köpa den. I vilka färger den är, eller ja, om ni gillar färgerna. För de är jättebra verkligen. Men jag tänkte prata, själva favoriten liksom är den här bruna. Som jag brukar använda liksom i the crease liksom. Bara bli så här skitnaturlig sminkning, man behöver bara den liksom. Och den är jättepigmenterad, alltså man behöver bara jättelite. Om jag så här duttar bara så, blir det liksom, ja, en väldigt brun prick. Så den är jättepigmenterad, och det är alla de här färgerna, även den liksom ljusaste. Och så står det liksom eyelid, crease och eyebrow, tror jag. Ja. Men man måste ju inte använda dem just som eyelid, crease och eyebrow om man inte vill, men man kan ju det om man vill ha lite tips liksom. Det är liksom alla ansiktsprodukter. Jag har ett varulack som jag
Använt liksom hela månaden, speciellt i början och så. Som är senapsgult. Ja. Alltså det känns lite såhär, alltså jag gillar det, det är väldigt annorlunda, lite hipsta-feeling. Så, ja, men det är såhär, ingen, det är ingen färg som finns på såhär många ställen och så, det är coolt liksom. Och jag har det på mina naglar nu också, och jag vet inte om jag tror inte märket finns i Sverige, för jag fick det av min mamma. Som var i Italien. Så jag tror inte det finns i Sverige. Men det torkar också jättesnabbt. Så ja, den här har varit en stor favorit. Sedan sista riktiga favoriten är också naglarna. Och det är en myrranolja från Depend. Och där tar man på naglarna och så låter man riva på lite. Och sen liksom smörjer man in det i naglarna när man inte har något naglar på. För jag har liksom, jag försöker få mina naglar att växa. Och jag har lyckats ganska bra ändå. Skillnad från vad mina naglar var innan. Så jag är väldigt stolt. Men i alla fall, och jag vill inte att de ska gå av och så då har jag tagit det. Och jag vet inte om det funkar så jättebra. För jag har använt verkligen sjukt mycket. Alltså, det syns inte nu, men hur mycket, men det här är väldigt mycket annat. Jag har använt jättemycket i alla fall. Och jag får ändå för mig att det funkar, för annars skulle jag väl inte använda det, men jag vet inte. Men den är ändå använt väldigt mycket från Depend. Finns att köpa, där du kan köpa Depend och lack. Ja. Så det var de liksom huvudfavoriterna, men jag har två låtar också som vi ska gå över till. Första låten kan jag lyssna på, eller båda de här låtarna, hela matchen, jag lyssnar på dem om och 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 om igen. Och jag tröttnar seriöst aldrig på dem. Det är jättekonstigt. Men i alla fall, första låten heter Let Her Go med Passenger, jag vet inte om jag uttalar rätt, men jag vet inte vad, den är väldigt udda mot det jag brukar lyssna på, men alltså, jag tänker på sommaren, jag ska kunna längta till sommaren och allt är bara så underbart när jag hör den. Så den är verkligen en stor favorit och tänkte låta er höra en liten snutt av den för att se om inte om du känner igen den. But you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Sedan har vi sista låten. Och den är väldigt gammal. Och ni får inte mobba mig för att jag lyssnar på den här låten. Jag vet inte hur jag hittade den, men ja, jag är besatt och jag tröttnar aldrig på den. Men ja, nu som sagt, inte mobba mig för det här. Men det är låten Fireflies av O-City. Och jag vet inte vad det är heller med den låten som jag tycker om. Men ja, jag tröttnar aldrig på den. Och jag bara blir så här, när jag hör den, jag blir så här glad. Och även fast nog alla har hört den så kommer det ändå ett smakprov. Det var mina matchfavoriter och jag hoppas ni blev nöjda med den här videon. Och ja, jag kommer fortsätta göra såna här favoritvideos och sådär. Men ja, jag hoppas ni är nöjda. Så hörs vi i nästa video. Puss! Alltså jag är så jävla törstig. Jag har en vattenflaska här borta. Oh, herregud. Na, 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 na.
där blev bättre. Mirror on the wall, here we are again. Mamma, seriöst. Du ska alltid hålla på i mina videos och jag får ju damm. Naglar. Alltså, Madonna, seriöst. Jag får damm. Vad vi gjorde så här. From 10,000 likely birds, they try to teach me how to dance. Whoa.